All right, damer och herrar, vi står utanför Elgiganten och det här är i samarbete med Elgiganten. Det är så att Elgiganten firar alla singlar med kampanjpriser från 8 november till 11 november. Och vad menas med det? Nej, det är då att alla singlar här ute i landet får ta del av extremt bra kampanjpriser på Elgiganten, både online och i butik. Du behöver såklart inte vara singel för att ta del av de här erbjudanden, men det är lite mer riktat till de som är singlar, om man säger så. Jag är singel, känner. Det kommer finnas kampanjpriser på allt möjligt, alltså det kan vara träningsklockor, skärmar, datorkomponenter, alltså extremt mycket grejer, alltså väldigt mycket grejer. Jag kommer nog köpa ny skärm till min setup, för jag behöver en ny skärm. Jag har bara en 144 Hz, så jag vill ha två till. Så det blir nog en ny skärm, tror jag. Eller typ nytt grafikkort till min dator, tror jag, om jag tänker efter. Helt ärligt. Helt ärligt, ja. Som just du som kollar känner så här: jag behöver någon ny grej, någon nice grej liksom. Då är det bara att knalla in på eleganten.se eller gå in i butik, som jag tänker göra, och köpa hem det du vill ha. För såna här priser, det får man inte vara idag. Save the date, 8 till 11 november för dunderpriser. Tjena, tjena. All right, allihopa, välkommen till video, fett kolla på som har dunder. Det är dags för lite Omegelen. Och ja, jag vet inte riktigt, det är inte riktigt min grej kanske. Jag vet inte, vi får se vad som händer idag. Men jag har en gäst med mig. Tja, tjena. Så det är Omegel. Ja, alltså jag, ska vara helt ärlig, jag tror att folk fattar redan att vi var hemma hos dig. Ja, jag kom på man det. Ser det. Alltså grejen såhär, med Jomens rum, det räcker med att man ser, bara, man räcker att man ser en sån här liten del av grejen, så fattar man att det är ditt rum. Det är Omegel då, och... Yes. Det är, alltså, min specialitet. Det är så, fast jag la upp in. Jag vet, men eller, jag hade idén innan. Ja, du hade idén innan, ja. Fast okej, okay, back in the days verkligen, vem började med det här? Jag gjorde dock videos för 2 år sedan. Ja, det är fan, fast jag har också gjort det, tror jag. Jag tror jag har gjort det, alltså. Men, 7 april, okej. Okay. 3 år sedan. 2016, oh, ah, det var jag, det var jag. Hej, vad är du igen? Ja, det är... Vadå, jag igen, de snackar med mig. Kan inte cykla, eller? Din kan inte cykla? Wow! Handla där proffsen handlar. Det ska jag göra, kungen. Tjena, tjena. Jag tror inte han förstår vad vi säger. Vad gör ni, my friend? Jag vet inte, vad är kingen! Kingen, långa bickan och kaggen. Vad gör du då? Ingenting, jag tittar på... Tittar på YouTube, på Sampe. Är du också inne här för att leta efter HRM-en? Vi kan lösa det till det om du vill, alltså. Nej, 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 nej. Säng inte av, säng inte av. Jävlar, han är farlig. Johan, vänta, Johan. Jag följer er på YouTube. Langa bickan så kommer du med i videon. Vad ska jag langa? Bickan, vet du vad det är för något? Bickan, nej. Nej, alltså, du vet vad biceps är för något? Ja. Ja, ska göra så här. Du ska göra så här. Du ska... Alltså, ej, det är fett roligt att träffa er. Vi har fått typ 1000 personer som ser exakt likadana ut som dig. Ja, det är... Nej. Va? Vem var det som klickade? Danny Saucedo var det, för fan. Ja, det var det, va? Ej, Matte, Johan. Nej, vad sjukt du är. Jävlar! Det är lite på sjukt. Jag tror att man måste... Oh my god! Jag är killen! Jag är killen! Oh my god, hej! Hej! Jag kollar på att jag kan ha! Jag kollar på att jag kan ha! Det är killen! Och att det är killen! Jag måste läsa på YouTube! Det är killen, Matte. Andas nu, andas. Alltså, hjärtat kan ju poppa. Min mamma tror fan jag är dum i huvudet. Jaha. Hon har rätt. Vi rappar lite, vi rappar lite. Han är i huset, ja! Ja! Det är uppe hela natten. Det är för sätt hon kan natten. Hon är inte fin, hon är vacker. Hon är inte glad och supa. Det är inga ögon i nacken. Men då kommer jag till sig att jag funderar på backen. För mitt ex. Efter det jag ska vara ärlig. Jag har mitt bättre sig. Ni har papp. Min väg. Moa, kan du någon bra sång? Nej, jag kan inte. Tjena, tjena. Bort med det, det är min plats. Nej, nej, sluta. Nej, tjena, tjena. Nej, det är en inspelad video. Vad sa du? Det är en inspelad video. Nej, nej, nej. Jo. Lägg av. Jävlar. Min polare ramlade ju precis. Jävlar, är det okej eller? Hade såg du det? Är det okej? Ja, alltså jag sitter och kollar. Johan, jag sitter och kollar på dina videor. Nej, men så. Min polare, han ramlade ju. Oh, jävlar. Hej Anton, på riktigt. Jävlar. Nej, men vad fan. Vad gör du? Det här ser ut som att de ber. Vaff. Nej. På riktigt, det ser ut som att de ber. Det är ju jag, Gary. Ja, det är du som är lik dem. Det är ju jag. Det är ju de ber. Det är ju jag. Du är de ber, eller hur? Ja. Ja, jag rappar och det är de ber. Yeah, yeah, yeah. Checka med nya singen DiCaprio eller Diolardo. Vänta, shit. Va? Vill ni träffas? Va? Vill ni träffas? Jag är vid Emporia nu. Och snälla, kan vi få era snaps? Alltså, på riktigt. Men hur gamla är ni då?
Isa. 13. Isa ju. Varför fan vad taskigt. Nej, aha, vi är 15. Nej, skoj, är det klart ni är 15? Ja, men då så. Då åker ni runt på mopeder och grejer. Ja, ni är fan äldre. Ja, kung, jag med. Oh my god, det är fucking de B. Det är sjukt ändå. Det är sjukt. Det ser ut typ alla. Men ses vi på min spelning sen då? Ja. Eller gör vi det? Ja. Vi tänkte det var jävligt tråkiga svennar. Måste bara säga det alltså, fy fan. Så vi tar till land, ska vi köra. Nej, men jag tänker ju lite såhär, hola, mi amo, Samuel, tengo, du vet, tengo, una dar, mucho grande. Nej, spanska var det. Vad pluggar du för språk? Tyska faktiskt. Jaha, grosse slange? Du bist eine schöne Mädchen. Grosse slange? Grosse slange, ich habe eine grosse slange. Vet du vad det är för något? Ja. Vad betyder det då? Jag har en stor slang. Oh, fuck up! Suka ruski. Och jävlar vad mad han blev. Hola! Privet! Privet. Det betyder hej. Privet, savut i dina skor. Nej, du klickar om, vi sa någon svordom nu. Vi råkar säga någon svordom. Ich liebe dich. Ja, men de här är svenskar också. What the fuck? Eller? Anton, jag hittar en... Vi har lite... En konung här. Guzzar till dig. Vänta lite. Hallå, vänta, jag kollar på din video då. Nej. Idag. Jo, nej, han... vad heter du? nej, vad heter han? Och du var inne på det här igen. Ja, det är Johan PvP. Ja, lilla paprika nu. Ja. Men hallå, kommer vi på riktigt hamna på YouTube nu? Jag kan säga så här, om ni inte vill det så kommer ni göra det ändå. Som jag kan säga. Tjena, tjena. Det är ju han! Eller det är ju mig! What the fuck? Hur gamla? Hur gamla? 05. Sa du 10? Skippa direkt. Ja, vi skippar direkt. Åh jävlar! Det är såna här man är rädda för. Oj, ja, det är det. Kan jag? Ja, det kan du. Eller vad sa han för något? Jag vet inte. Hon, han, hen, pinne, penna. Tjena. Vad händer här ikväll? Inte så mycket. Nej. Men du har inte sett en 9mm blänkare någon gång? Jo, faktiskt. Faktiskt? Det är 7 skott. Mm. Jag ska inte skjuta i knäna, eller hur? Man ska skjuta betydligt högre. Men jag är ju en gammal SWAT-agent, så jag vet inte ens om jag kommer sätta skotten. Liksom. Ja. Vårt mål är att hitta en brud här. Yes. Eventuellt en som jag kan ragga, ja. Men också till Fanny. Ja, men förstår. Så det är det. Så det är därför de har klickat in på den här videon. Yes, okej. Okay. Ja, men då kör vi då. De får inte vara 12. Ja, nej, exakt. Inte 13 heller. Nej, om ni har sett thumbnail. Ja, alltså 13 är ju nära 15, men... Va? Vi måste... Våra legender! Ja, tack så mycket. Våra legender! Du är legend, min bror! Ja! Alltså nu är det så här, vi undrar om du vill bara kinga. Hola, señorita! Hola! Yo, man! Allt under ögonen. Vad är det med det? Ja, vi får bara vänta. Det där vet ni inte, men det här vet ni direkt. Vi lallar lite bara faktiskt. Han är i huset, ja. Han är i huset. Ej, kör. Rappa, rappa. Vi rappar. Vi rappar. Ja. Rappa. Vänta, vänta. Rappa för mig. Lägg värsta rappen här. Kör. Jag är kingen, ja. Jag är kingen, ja. Han är i huset, ja. Han rör inte snuset, nej. He's in the house, yeah. Hej. Men kör till Nordstan och så får jag väl bara säga... Hej då. Men jag tycker vi tackar för oss. Nu fick jag en ad där på Snapchat, så nu är jag klar.